Ja, jag bor ju här, i 54 här bakom, det är om hörnan. Så att jag har utsikt åt söder. Söderut. Bor du också här i det här området? Nej, det var inte så jag menar. Ja, vi kan inte så mycket. Nej. Nej, det är tur att man har svampboken med sig. Ja, just det. Sån är, det är bra. Bra. Ja, då går vi. Den här. Men den här kanske, eller jag vet, den här kanske kan vara någon. Hallå, titta vad Bernt. Ja, just det, Bernt. Bernt har hittat. Nej, men. Nej. Den kanske inte äter, jag vet inte om den är. Herregud, det är en trestjärnig. Nej. Att du var en sån jäkla hajare på svamp, Bernt. Jo, jag är ofta ute i skog och mark, så att den här. Ja. Jag såg direkt att just vid stubbar här så brukar de där verkligen. faktiskt växa. Välkommen i gänget. Nej, det där ska ni inte röra, va? Det är inom mörkel. Brännande. De är snarlik, du får inte förväxla, va? Det blir på fingrarna, så att det är. Här däremot, det är en kungstrons hatt här som är här. Här är vi tur, så det här är ju en mandel, sån här mandelkremla. Rätt ovanligt. Här står det att det är en lömsk biskopsmössa. Vadå, vad står det? Har du hittat den där? Ja, de skriver grejer. Det står, de skämtar i hennes bok, svampbok här. Man smakar av lite grann. På kant, inte här, men eller här. Så, lite gammal, den är lite sträv i smaken sen. Men här kan ni stoppa ner dem här och ta hem, för att det här är fint. Oj, nu hade vi tur. Hitta kremler här. Det var skojigt. Ja, de säger att det var tur att du överlevde, Bernt. Ja, nej, men det var ett misstag. Det var ju pinsamt. Men det är sånt som händer. Det är ju. Den där är väl giftig? Ja. Det är det man tror. Många tror det. Men den är alltså ätlig. Förlåt. Då får vi försöka hålla oss till ätliga svampar den här gången. Ja, ja, visst. Ja. Det är inget oätligt. Nej, nej. Men det där. Hur är det? Ja, nej, det är. Du, Bernt. Hörru. Titta här. Ja. Men du, nu sa vi så här, idag ska vi ta kantareller bara, va? För att vara på säkra sidan. Så vi ska inte hålla på med såna här. Ja. Och det här är en smörsopp. Vi tänkte sluta med svampplockning, Bernt. För säkerhets skull. Det är det enda jag lever för. Att komma ut i skogen och plocka lite svamp. Nej! Svamp! Nej! Nej, nej, nej. Idag rullar vi bara. Men. Idag rullar vi bara, säger jag.